Ja, vi kollar och analyserar den här omgången, eller rättare sagt Mats Ljus. Ja, det är en härlig V75-omgång vi har framför oss. Ja, verkligen flera kanonlopp och flera lopp för högre klasser, så det är ju riktigt kul. Vi börjar med Drottning Silvias pokal som är V75-1. Där tror många att Eagle Eye Cherry nummer ett fortsätter sin segerrad. Vad tror du? Ja, men hon såg ju jättefin ut i kvalet och det var ju andra starten för i år. Och förmodligen så hon väl kanske kommer ännu mer lite i form då till den här gången då. Men hon såg ju som sagt varit väldigt fin ut och hon har ju ett bra läge här att kunna. Björn kan lägga upp loppet lite som han vill, om han vill köra ledningen eller om hon skulle bli av med ledningen, så får hon ett bra lopp ändå, va? Så det ser ju på pappret bra ut. Det finns ju många som inte vill spika i första avdelningen. Vad har du där bakom Eagle Eye Cherry? Ja, men det är väl i första hand de andra försöksvinnarna då. Bergs nya jänkare 50 Cent Piece var ju riktigt bra den också då, och gjorde ett ordentligt lopp och vann på en bra tid då, så sprang faktiskt ganska mycket fortare än Eagle Eye Cherry, men det var väl annat typ av lopp då, så det är väl första hand de försöksvinnarna, och så ja, Sayonara var ju två bakom Bergs häst 50 Cent Pete's, så hon kan väl också vara en kampboll. Men Eagle Eye Cherry kan vara en tänkbar spik för dig. Ja, jag kör ju ingen på lördag, så jag kanske gör ett system, så då är det inte omöjligt att jag spikar henne. V75-2 då, det är ett klass 2-försök, det är ett jämspelat lopp. Har du några roliga drag här? Ja, precis, det är väldigt jämnt och det är väl ingen som sticker ut så här på förhand. Våldstart, så det är väl som brukar säga att springspåren är gynnade när det är våldstart och även spår 1. Det är väl försöka hitta någon som kan sitta med där framme tidigt. Och gärna på vilken spåren. Är det då? Ja, jag vet inte, men nummer 1 där, Ellen Rennesviks häst, ska ju vara startsnabb och kommer förmodligen få ett bra lopp då, så det är ju en inte så hårdspelad häst heller. Och så norsk häst, så vi kan väl varna lite för den. Ja, vi gör det, och så vänder vi blad till Konung Gustav den femtes pokal då, där Önas Prins nummer 4, Per Nordströms fina hingst, är stor favorit, eller blir väl stor favorit, och kanske bara vinner. Ja, precis, sträcka på 70% just nu då, så blir ju jätteklar favorit, och det är väl rätt att han blir det, såklart. Han har sett jättefin ut, och den där tänkbara är väl om Jansson skulle vilja köra ledningen med Jackboy Keeper. Då kommer det väl kunna öppna upp loppet lite grann. Men jag vet inte, men jag skulle tro att Jansson släpper och Jonas Prins sitter ledningen, och då blir det spårslag. V75-4, det är då klass 1-försök. Ja, vad tror du här? Blir det norskt här också? Ja, precis. Ingen häst som jag har sett i Sverige då. Man kommer med tre raka segrar och från ett framgångsrikt stall och en duktig kusk då. Så, och för de som undrar pratar vi om nummer 4, Zeta Boko. Ja, precis. Christian Malmin kör åt Trond Andersen då, som deras hästar går ju väldigt bra, och det verkar också vara en fin sort. I övrigt då? Ja, nummer 1 Bornholm Flash har jag kört en hel del, och det är en fin häst och kan öppna ganska bra också då, så kommer förmodligen få en fin resa långt fram på innerspår, och det är väl oftast därifrån de här lopparna vinner på Åberan när det är open stretch, så kan vi varna lite för den. V75-5 bronsdivisionen, det är ganska jämnt spelat mellan nummer 2 Rackham och nummer 10 Easy Cash. Två tänkbara hästar på systemet, men det går väl att gardera på här kanske. Har du något drag? Ja, förutom de två du nämnde där då, så är det väl Unkeltöllot, André Eklund. Sen en som jag tycker är väldigt lite sträckad, det är Tyson DeMarns. Sträckad på 1% just nu då. Han vann ett ganska bra V75-lopp senast på Jägersro, och fick göra en del jobb ute i spåren och så där också, och avslutade 11 sista 800, så
tycker man kan varna lite grann från ett bra läge och passande distans då till ja, stort sett osträcka. Ja, och när det är många stora favoriter då behöver vi någon 1-procentare, va? Ja, precis. Måste jag ha det så det drar väg lite grann. Storeliten V75-6 då. Ja, är det Redén med nummer 3 Milady Grace som tar det här tror du, eller? Ja, hon överraskade lite grann och galopperade över mål senast då, och det är väl lite oroväckande ändå då, för att singelsträcka kanske, och nu vet jag inte om det fanns någon bra förklaring till det, men det kanske det gör då, men ändå det är helt tryggt och spika en sån häst då, som kommer från ja, 2 raka galopper till och med, så det är nog läge att gardera lite grann. Är det någon du tänker på i första hand då bakom? Ja, men det är väl Gucciadoras häst nummer 4 som Mika Fors kör, bra italienska som gjort den start i Sverige och gjorde det bra då, så första hand så är det väl den då, sen är det väl några häst 1 och 2 för de bra lägen som vi har sagt, det är bra med bra lägen på Åby, och sen kanske man har någon till också, men det är väl första hand de 4 tycker jag. Ja, vi avslutar med det bästa Paralympiatravets final. Vad säger du om loppet? Ja, det är ett kanonlopp och 2 franska hästar dessutom då, så, som kryddar lite extra, så det är ju väldigt roligt att de har kommit hit också. Mm. Brorsan är avstängd. Han körde Aetos Kronos senast i en fantastisk insats var det av hästen. Hur tror du att Aetos Kronos kan han vinna Paralympiatravets final? Ja, men absolut kan han göra det. Han har ju slagit världsliten förut så, och var ju så otroligt bra nu då. Det var en liten comeback kan man säga, och så han kan ju absolut göra det. Hur tror du loppet blir kört och vilka tycker du att är sträckvärda? Det kommer väl laddas lite grann innerifrån från Racing Mange och Flores Ballwind också skulle jag gissa på. Sen skulle jag väl tro att de kommer väl kanske att släppa ledningen då. Så jag vet inte om delar det på med det kan vara först fram och överta ledningen. Sen sträcka på, det är väl i första hand hos Ho, Ecuride då. Och så Aetos som vi pratar om. Tycker jag i alla fall då. Men det är väldigt, väldigt roligt lopp med flera intressanta hästar. Du har pratat en del om Veri Kronos tidigare. Blev du orolig över den här galoppen senast, eller är han också tänkbar att blanda sig i striden? Ja, men det visar han ju i fjol att han tillhör ju verkligen toppen i Sverige då, och det ska bli intressant att se på lördag, och skulle även gå varfota runt om den här gången då, som han hade gjort i SM i fjol när han var en väldigt bra vand. Och så kan det bli lite körning från början, så kan han komma in i matchen från sitt 10:e spår. Du själv är på Gävle på lördag. Har du någon bättre vinnare att bjuda på än du gjorde till Solänget senast? Det gick inte så bra i Solänget med den vinnaren. Så, jag tror vi håller oss lugna. Jag vet knappt vad jag kör för hästar för dagen i Gävle. Så vi får ta det lite längre fram. Vi behöver inte avsluta med det, utan vi avslutar. Tack för den här veckan. Vi ses nästa vecka, Mats. Vi gör det. Bra. Hej då.